Vet du vad jag skulle vilja se för video? Dig i en collab med mig. Med mig. Med mig. Hej alltså, oj. Alltså det är med Malin Forsberg. Ja. Från Luleå. Luleå. Ja. Säger du Luleå eller Lule? Lule. Lule. Mm. Mm. Och Malin har en egen YouTube-kanal som jag länkar här under, givetvis. Yes. Och vi har gjort en kanal på din kanal. Vi har gjort en video på din kanal. Där gjorde vi en whisper challenge. Mm-hmm. Men här så ska vi göra... Alltså vad heter det? Alltså det här heter ju lip twister. Ja, det står lip twister. Men jag tror att det är mer känt som watch your mouth challenge. Ja. Ah, det var YouTube. Någon här ute på United Screens också som sa speak up. Mm, nej, det är för många namn. Ja. Ah. Och det som vi tänkte, alltså för i det här paketet som vi köpte så var det massor med konstiga grejer. Man skulle blåsa ballonger, man skulle blåsa såpbubblor och allt möjligt. Men vi kommer bara ta de här korten som man får med. Och så på baksidan så står det, som på den här står det, brandmannen är... Det här ordet är svårt. Bilingual. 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 Ja, så att, och då ska man säga det medan man har den här konstiga munnen då, som spärrar upp ens läppar. Så att... Så man är supersnygg. Ja, så låt säga att Malin har den här i munnen. Och så kommer hon försöka säga det här. Och så ska jag försöka gissa vad du säger. Exakt. Och då får jag poäng, om jag klarar det. Ja. Okej. Okay. Yes. Vi kör! Oj, oj! Ser det som det ska? Är jag snygg eller? Ah, okej. Okay. Rivan flyttar till någon grej. Rivan flyttar till... Den röglar. Oj, oj! Det rinner från min mun. Ska man kanske ha en servett eller något? Okej, okay, nu är det ett nytt försök. Ja. Okej. Vi kör samma. Ja. Rikan. Rika. Rihan. Rikan. Rihan. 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 Hon börjar bli arg. Aj. Nej, ge inte upp. Rihan. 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 Flyttar. Flyttar. Till. Till. En gay. En gay. Är det en fågel, ripan? Ja, flyttar till en gay. En gay. En gay. En gay. En gay. Okej. En gay. Okej. En gay. En gay. LA. En gay. Bombay. Åh. Ihen från Piteå. Från Piteå någonting. Ja. Ihen. Ihen. Ischen. Ihen. Ah. Låt mig vara. Ihen. Ah. Hissen. Nej. Ihen. Ryssen. Nej. Ryssen. Risken. Nej. Ihen. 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 Jag vet inte. Biffen. Okej, villett. Okej, villett. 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 Mulatt. Okej. Villett. Förlät. Lät. Lät. Jag ska visa. Förlät. Lät. Regnat. Lät. Blöt. Fiffi. Nej. Fiffi. Ja, fiffi. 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 Pippi! Längtar. Längtar. Efter. Blöt Pippi längtar efter. Fredagsmys. Fredagsmys? Va? Vem är det? Åh, ljud.
ångjord. Vad sa du? Ångjord. Nej. Ångjord. Ja. Jord. Gö. Gö. Jordgubbe. Blir. Blir. Ja. Lek. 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 Ångjord jordgubbe blir. Lek. Blek. Ja. Ja. Asch. Färs. Asch. Värs. Värs. Är. Är. Ra. Ja. Ra. Bra. För. För. För blodavloppet. För blodavloppet. Hattri. Hattakaka. Ett. Hattrig. Hattrig. Nej. Hattrig. Fruktig. Hattrig. Hattrig. Har jag på varje? Ja. Alltså, vad så kid. Jag känner det. Det är inne. Hattrig. Pepprig. Ja. Hattrig. Pepparkaka. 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 Ja. Äts. Äts. Upp. Upp. Ja. Fiffi. Pippi. Laser. Blåser. Så höllar. Så blubblor. Så bubblor. Så blubblor. Blubblor. Det är siken halvtask stängt. Haha. Ah, ont det här gör. Någon butik har påskstängt. Haha. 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 Det är igen. Påskstängt. Haha. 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 Om ni vill prenumerera på Malins kanal så har jag den länkad här under videon. Plus att vi har gjort en till video där på Malins kanal. En whisper challenge som sagt. Den tror jag kommer bli skitbra. Malin, tack. Tack för allt. Jag vet inte vad jag skulle säga mer. Tack så mycket för att ni tittade. Vi ses i nästa video. Hej då. Hej då.